Carl August Hagberg föddes 1810 i Lund och var under nästan 20 år professor vid Lunds universitet. Först i estetik och i moderna språk och därefter i nordiska språk. Han var även ledamot av Svenska Akademin stol nummer 7. Hagberg blev 1826 student i Uppsala, filosofie magister 1830 och docent i grekiska tre år senare. Han översatte då bland annat några av Aristofeles komedier. Innan han 1840 erhöll professuren i estetik och moderna språk i Lund var det en uppseendeväckande befordringsstrid där även Carl Jonas Love Almqvist deltog. Hagberg hade tidigare angripit Almqvist och dennes berättarstil. Senare under 1840-talet översatte Hagberg William Shakespeares samlade dramer men i vissa fall byggde Hagbergs översättningar mycket på det enstaka försök som Johan Henrik Thomander gjort ett antal år tidigare. Hagberg var en mycket flitig forskare och skribent och sin tids främste talare vid universitetet. Bland annat uppdrogs det åt honom att författa det officiella programmet vid invigningen av Esaias Tegnés staty 1853. Hagberg var också under ett par år på 1860-talet proinspektor för Smålands nation i Lund.